Good morning wine lovers. Nu är det boxtime. Vad är det bästa vita boxvinet? Ja, Moncaro Verdicchio från Italien. Generös gula äpplen, en liten aprikoston. De här vinerna ska drickas inom några veckor, annars är det köpa en sån här box. Nu är det boxtime. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Röda boxviner, Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det boxtime. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Röda boxviner, Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det boxtime. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime.
muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner, Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner, Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time.
Röda boxviner. Black Granite Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen. Generösa, mörka köttbästoner. Det är bara att köpa. Nu är det boxtime. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Röda boxviner. Black Granite Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen. Generösa, mörka köttbästoner. Det är bara att köpa. Nu är det boxtime. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granite Shiraz. Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Röda boxviner. Black Granite Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa.
röda boxar. Generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det boxtime. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxar. Generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det boxtime. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är muskler i boxen. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Nu är det boxtime. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxar. Generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det boxtime. Monte Carlo, Vernicchio, Black Granit, Shiraz,
Barone Ricasoli, Fimi Blanche, Alper i muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche, Alper i muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche, Alper i muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche, Alper i muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche, Alper i muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche, Alper i muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche, Alper i muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Barone Ricasoli, Fimi Blanche. Nu är det box time.
rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här.
Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, allt är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro,
Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, altre muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, altre muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen. Generösa, mörka köttbärsstolar. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, altre muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, altre muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, altre muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen. Generösa, mörka köttbärsstolar. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, altre muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche, altre muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche.
boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box time. Box time.
box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granite Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen. Generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granite Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen. Generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granite Shiraz, Barone Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Box time. Nu är det box time. Röda boxviner. Black Granite Shiraz från Sydafrika.
Herregud, här är det muskler i boxen. Baronen Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxaren, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det boxtime. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Baronen Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxaren, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det boxtime. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är den bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Här är det muskler i boxen. Moncaro, Verdicchio, Black Granit, Shiraz. Baronen Ricasoli, Fumé Blanche. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Boxtime. Nu är det boxtime. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Baronen Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxaren, generösa, mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa.
box-time. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är i muskler i boxen. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är i muskler i boxen. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är i muskler i boxen. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box-time. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är i muskler i boxen. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är i muskler i boxen. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är i muskler i boxen. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Röda boxviner. Black Granit Shiraz från Sydafrika. Herregud, här är det muskler i boxen. Barone Ricasoli, det absolut bästa. Röda boxen, generösa mörka körsbärstoner. Det är bara att köpa. Nu är det box-time. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli, Fini Blanche, allt är i muskler i boxen. Moncaro, Vernicchio, Black Granit, Shiraz, Barone Ricasoli.
avec fumée blanche. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Box-time. Nu är det box-time. Vilket är det bästa rosévinet? Ja, det är det här. Vilken är det bästa vita bubbelvinet? Prosecco från Italien. Vilket är den bästa bubblande rosa vinet? Det är Rotari Rosé. Se där. Montcaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricas avec fumée blanche. Allt är muskler i boxen. Montcaro, Verdicchio, Black Granit Shiraz, Barone Ricas avec fumée blanche. Nu är det box-time. Box-time. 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 Nu är det box-time.